Ja, vädret är ju inte riktigt det bästa just nu, så jag tror att vi ska stänga huven så att våra instrument inte påverkas allt för mycket. För er som inte har läst dagens briefing, F-16-planen har det fashionabla jobbet att störa fiendens jakt. Och vi Viggenplan ska flyga omkring med Geigermätare och försöka hitta ett varuhus som vi misstänker lagrar taktiska kärnvapen. Och eftersom den här sökningen kommer ta oss relativt nära fiendens territorium, så litar vi ju då på att F-16-planen faktiskt håller fienden upptagna också. F-16-planen kommer få förstärkningar av 115 eller 155 flight, som är 4 stycken SUR-7-or. De håller just nu på och flyger hit från Krimsk. Men de kommer behöva landa och tanka innan de fortsätter på själva uppdraget. Jag tror förresten att jag tar jaktrobotar så mycket lite jag inte på er. Våran last är begränsad. Och så request rearming. Massor av flares. Copy. Nej, men vi kommer flyga lågt och snabbt genom brytpunkterna. Sen så när vi är klara så får vi se lite vad om jag kan hjälpa till med någonting eller om jag bara ska sticka hem. Den saken går ju att diskutera. Jag tänkte Vision att vi kan försöka att hålla distansen till våra boogies så att, ja, vi liksom försöker hålla oss till BVR-strid. Precis. Så att det blir sån här furball of hell. Nej. Nej, men det är bra. Yes. Jag drar efter er för ordningens skull då. Och probe heat på. Jo, Pia-flickan, det är lagom farligt att flyga i åskväder, men fördelen här är att F-16-planen kan gå ovanför molnen och Viggen är snabbare än blixten, så. Solen skiner alltid ovan molnen. Och ryssarnas plan är ju gjorda i Stalininium. Så det borde också klara sig fint. Ja, just det, jag ska få in kassetten inne. Så där. Enfield flight, klar för start. Just det, cockpitbelysning kanske vore någonting också, inser jag nu. Så, cockpitbelysning är klar. Ska jag kolla hur det går för våra allierade flyg så länge. SU-27-orna är på väg. Så de flyger... jag tror de passerar Maykop just nu. Ja, nej, de passerar Krasnodar just nu. Sen så har transferflygningen från Anapa av de amerikanska styrkorna också. Pia-flickan tycker Erik och Vision borde snacka norsk.
klarar ni av det? Tänk att jag har haft en norsk chef i 3 år. Jag vet hur falsk norska låter. Jag har en norsk arbetskamrat, men det hjälper ju inte. Amerikanska F-15 lämnar Anapa just nu. Tätt följda av A-10. Och F-117. Oh, vad ska de göra? De ska flyga till Sochi och ombasera där. Aha. Anapa ligger lite för långt bort, så att... Det är samma sak med Su-25-erna. Su-25-erna ska ju flyga till Gudara när de är klara med hela dagens uppdrag. Men de ska ju också flyga till, och de ska ju landa på Makeup också. Så. Jag kan säga att det är exakt samma väder som här hemma just nu. Ja, det var därifrån jag tog inspirationen. Vad liksom, vad ska de ha för väder att flyga i? Ah, jag tittar ut. Nej, men jag kollade faktiskt det här fenomenet med kombinationen blixtar och snö. Det är tydligen rätt ovanligt. Men i Svarta havet-området så är faktiskt ett av områdena där det kan förekomma. Samma sak med amerikanska Midwestern tydligen nära Klippiga bergen. En 29 på... Är det världen? Det kanske är... Ja, det kan vara flankers. Aha. Ja, okay. Vi har... Just det, en sak kan jag säga. Det finns 2 Hawk-batterier och Patriot-batterier som täcker upp Makeup-området. Vi kan ju kolla deras engagement areas. De täcker upp rätt mycket, men... Så om ni får problem så är det ju bara att försöka dra problemet mot Makeup. Så borde luftvärnet kunna ingripa. Nere på 23. Ja, just det, ni har den där fina lilla INS:en att fixa också. Bara en fråga. Hur kommer det sig att Jeffens INS tar så kort tid? Det är liksom bara mata in koordinater från NEPAD och klart. Inte simulerat fullt ut kanske? Eller annan typ av teknik? Jag menar alltså, någonting jag behöver googla det här är faktiskt hur INS fungerar. För jag har aldrig fattat det. Eller sagt, jag vet att det är någon slags tröghetsnavigering i alla fall. Ja. Inte GPS. Nej. INS står ju för Inertial Navigation System. Yes, men då har jag fattat den saken rätt i alla fall. Ja, vi är ju egentligen good to go. Alltså, ja. Ni rör er när ni känner att ni är klara, så taxar vi efter helt enkelt. Just det, ska vi göra sådär. Jag går över till nav. In field. One. Request startup. Jag ska bara snacka med tornet så att min routerman hänger på. Request taxi to runway. Kom nu, de andra i luften. Vi ska ju skydda dem så det blir svårt att vi står på marken. Ett en taxa. Springfield 1-1, Kaskaya, clear to taxi to runway 22. Vi ger dig en liten light show medan du passerar här. Jag ser knappt banan. Jösses. Det går nog inte att få sämre väder i DSS. Det går det, tro mig. Kan göra orkaner och sånt. Du kan också sätta visibility på att bli typ 100 meter. Ja. Så visa lite tacksamhet.
Nej, men det... Jag förväntar mig inte så mycket problem för er. Ni kan ju gå över molntäcket och agera där. Det är ju jag som ska flyga i den här soppan. Och det var det jag var tvungen att utgå ifrån. Jag hoppas du har koll på det här med terrängradar och sånt. Absolut. Jag har fått någorlunda god övning i att flyga lågt. Tänk jag behöver hade Block 40, Erik, F-16, med terrängföljande radar, det hade varit coolt. Ja, eller Lantern med de här flerbilden i hudden och det. Ja, jag tror att, ja men den flyger med den, ja precis, så den hade ju den. Alltså, jag ser nästan inte dig. Jo, där borta är det, men... Ja, ska jag på. Är inte det navigationsljusen ni till för? Jo, han har på den. Jag ser honom, men han är så jäkla långt före. Ja. Jag ligger ju på marktomgång hela vägen i princip. Så snabbt kör jag inte. Jag tror att det är en skjuts med efterbrunkammare, eller? Nej. Har du glömt stå ifrån bromsarna, Vision? Nej. Vet du vad? Jag vill testa en grej. Om du ställer dig så långt vänster som du kan, eller inte extremt, men så att vi... Jag ska försöka... Försöka lyfta samtidigt som du, alltså. För att det är, alltså det är värre att hamna bakom än att ligga bredvid, tror jag. Man får de där jävla kasterna som är fruktansvärda. Jag ska försöka tajma. Springfield 1-2, hold position. Shit alltså. Springfield 1-2, hold position. Springfield 1-2, hold position. Springfield 1-2, hold position. Nej, fan. Springfield 1-2, hold position. Ha, min rotekamrat står fortfarande kvar på taxiplattan. Jag trodde han var efter mig, men det var han tydligen inte. Men det är antagligen för att ni taxar. Så fort ni har slutat taxa så kommer han väl... Han nog vara lite mer... Springfield 1-2, hold position. Ska värma mig bara. Springfield 1-2, hold position. Men vi behöver... Springfield 1-2, hold position. Isig startbana. Springfield 1-2, hold position. Även en isig startbana. Musig startbana, ja. Springfield 1-2, hold position. Får räkna ner, tror jag. Springfield 1-2, hold position. Ett ögonblick. Stå på bromsar. Springfield 1-2, hold position. Springfield 1-2, hold position. 25%, 3, 2, 1, släpp. Springfield 1-2, hold position. It. Springfield 1-2, hold position. 30-40, rotera. Springfield 1-2, hold position. Enfield 1-1, oh shit, alltså, det är fruktansvärt att flyga där. Jag tror jag går lite höger bara för att ge dig lite utrymme. Jag gick till vänster också. Ja. Passerar 3000. Ja. Jag vet inte riktigt vad tvåan har för sig, om han har mekaniska problem eller något sånt. 15 grader, eller dra av på gasen. Ja. 15 grader stigning. Shoot och rullar. Ner till 95. Passerar 8000. Oj då, okej, okay, 6000. 9000. Roterar. Ja, stiger. Går ner till 10 grader stigning. Ställ upp. Shoot befinner sig på 60 meters höjd och kommer stanna där någonstans. Dygningen igenom.
Max militär fart. Jag korsar målning just nu. Tvåan taxar, han får komma, han får komma i kapp. Ja, du är på min högersida. Ja, jag har dig på. Sukhoierna är på väg in för landning på Maykop i alla fall. Så er förstärkning kommer bara stå på marken. Få nytt bränsle. Ladda, hålla vapnen och sen så sticker de iväg igen för att hjälpa till. Jag ser dig. Du har brutit målen. Du är min klockan 3:30. Har du, ser du mig? Titta din klockan 11. Ja, jag kollar. 10. Ja, jag går ut på stoppa på 20 000 här. Jag ska försöka att ge så mycket spectator views på Vision och Airfix som jag kan, med tanke på att min egen flygning här kommer nog inte vara så där jättespännande att titta på. Okej, nu går vi Master Arm på här tycker jag, för säkerhets skull. Jag börjar gå ut mot waypoint 2. Som vanligt så är era brytpunkter markerade efter en linje som ni ska försöka förhindra att fienden tar sig förbi. Är det trevligt där uppe ovan molnen? Ja. Man ser lite himmel. Men ni har det bättre än F-15-planen i alla fall. De flyger i fullständigt mörker över havet. Shooter går in mot B2. Klockan är 6:15. Shooter på kurs mot B2. Lite högre än vad jag hade tänkt mig, men lite av det är ju QFI också. Jag tror, jag har en känsla av att jag egentligen inte är på 600 meters höjd. Det är synd Vision att inte mina blinking lights syns av... Ja, men jag såg den här navigationsljusen faktiskt ett tag, men nu är jag för långt bort. Ja, alltså vi har ju så... Alltså vi har ju tre tankar idag. Det är svårt att få part. Jag tog en standard loadout för er, så det kan förklara. Det går bra. Jag menar, vi kommer ju ha långa ben, men kanske får fälla centertanken eller någonting. Om det börjar bli hetare. Shit. Slutpunkt 2 är 11 mil bort. Shooter släcker egen yttre belysning. Varför får jag ingen flare för? Jag har ju bypass. Är det bara? Shooter flyger upp. Har du på brytarna? Ja. Har du på radarvarnaren då? Jo, skitsamma. Jag kan ställa den på ett program också. Det är auto, då brukar du... Eller semi. Nu måste jag bara kolla var jag har dig. Du har ju svängt där. Du går mot tvåan, ja. Ja. Ja, du har någon på... Vi har någon på våran höger... andra hållet. Så fan, är 30 miles. Där, just det. Vi har utanför... Ja. I tangentens riktning, så att säga. Det är väl typ mellan 3 och 4 där som är våran spärrlinje, misstänker jag. Ja, om den ser ut, om den har en brytpunkt som ser ut som en rak linje i snön, ja, så. Där. Ja, över Cherkesk. Ja,
Jag hoppas det inte är för mörkt för att du ska se vad som händer, Pia-flickan, i alla fall. Ja, inte visuellt på Erik nu i alla fall. Jag ska se hur långt bort han är. Så är han nära. Där. Jo, men där ser jag ju fan ljusen. Ha! Sukorierna är på väg ner på marken nu i alla fall. Den så har de 10 minuter på marken, sen så startar de igen. Jag ska försöka ge er en heads up när sukorierna går upp igen, så att ni vet om det. Så det är lite knäppt med det här ljuset på målet. Ja. Nu tror jag du går in bakom mig, va? Ja, jag gjorde det. Ja, precis. Ska jag säga, ja, om jag stiger, då får jag ju contrailen mot molnen här, ska jag säga. Ja. Där, visuellt. Jag ligger 390, jag kan dra av lite till. Nej, men låt det vara där. Ligg stilla med det. Nu när jag är över dig, då ser jag dig mot molnen. Jag tycker om att Pia-flickan ser lite, så tittar jag på streamen, så man ser hyfsat i alla fall. Så vi får hoppas på att ligg still, Erik. Jag misstänker att det är någonting. Det ger mig. Never mind. Ja, jag vet inte. Jag och Daniel vill inte veta varför Pia säger så till Erik. Vi vet ingenting. Nej. Liksom hear nothing, see nothing. Ja, välkommen till klubben. Jag tror att ni kan ha tänt Pia-flickans fantasi, för hon fnissar en hel del, hon fnissar en hel del åt Pia. Erik, kan inte du rita en nose art? Ja, alltså ja, mitt plan kommer ju inte ha plats med det. Jag har ju alla victory marks att få plats på mitt. Såg ni förresten vad Iko hade gjort med Jeff-skinnet? Nej. Iko tog standard Jeff-skinnet så lade han till svenska dekaler på det. Okay. Det vill säga det där splinter-skinnet som de måste ha... Eller rätt sagt, jag säger inte att de måste ha snott det från gripen. Men jag skulle bli förvånad om så inte var fallet. Alltså var det ett original-skin? Jag trodde det var en som hade matat redan. Det är ett originalskin. I senaste patchen har de till Blue Fictional Blue Foreskin. Ja. Det är ju exakt samma färgfält, ja. Så det är klart, ja, att det är stulet. Det är precis. Fast jag tycker ändå att det är den sortens stöld jag kan gå bakom, liksom. För det är en uppenbar, ja, tribute. Ja, men alltså, det är klart att det är. Eller så är det kineserna som bara copyright, vad är det? Det går inte att copyrighta en sån sak riktigt. Alltså jag googlade faktiskt Splinter Camo, och det finns faktiskt en gammal Splinter Camo till Sur-27 som ser ut lite på det viset. Men med tanke på hur lika de faktiskt är, så... Alltså det är lite rysk känsla i det där ljusa fältet som går upp över nosen. Det känns väldigt Sur-27. Ja, precis. Hela... Det var ju en, vad heter de, 50... Ja, Fällon heter de ju numera. Ja. Finns ju något kamouflagemönster som är mörkgrå på översidan, sen ljusgrå på undersidan som har den här också kurvan där. Flygvapenchefen lät väldigt ledsen när han behövde förklara att ja, men det är ju dessvärre grått som fungerar bäst i luften. Kolla, så vi kan inte måla våra flygplan på det här vid. Tack. Vi kan inte måla våra flygplan på det här viset.
Shooter och Roteman har gått in i målområdet så att ni är medvetna om det. Ja, jag vet att vi har en spike 10 o'clock. Du behöver inte säga det 15 gånger. Min standard roteman snackar väldigt mycket, vilket är intressant, för att det är nog vad mina rotemän säger om mig. Vi har ju två ekon som ligger från waypoint 3. Där klockan 10-11 någonstans. Som är på väg åt, ja, vilket håll blir det? Norr. Jag vet inte om de ligger på 19 000. Det är svårt att se för de sitter ihop. Men de... Frågan är om de ska bli våra första... Första prium. Vad kan det där andra vara då? Den som är närmare? Vi har ju den där som är på... 1000 fot. Jaha, nej men det var de du menar, för det finns två grupper. Det var någon. Ja. Tursjöerna har parkerat på Makeup och tankar om just nu. Just det. Trackpoint scan. Nu går jag AA, tror jag. NRM. Och inga ekon än eller så. Du är femma till BG. Så vi ser nog ut som ett eko just nu. Alltså det är en jäkligt fin formering ni har där. Nej, nej. Eriks formationsflygarmuskel är förtvinad just nu. Ja. Det blir mer övning på sånt nästa säsong, eller på sämen. Ja, men alltså, det är lite som våra kampanjer är lite som säsonger, ja. I alla fall för Pia flickan. Och det där lät ju inte bra. Jag hoppas verkligen inte det där innebär vad jag tror att det betyder. Två, ta lite vänster. Ja. Så vi behåller de här ekorna i radarkonen. Kör du passerat ett större samhälle nu, 10 km till B3. 08241 har ropat min roteman ut att vi har en kontakt, men jag ser fan ingenting. Antar att du kommer att ta skott så fort du kan, Erik. Jag vet inte, det är upphinnande, så jag vet inte om det är om det verkar. Vi kan ju se om de vill kämpa lite. Jag gör så att jag fortsätter kurvan här upp mot waypoint 4. Kör du passerar brytpunkt 3, går mot brytpunkt 4. Jag har plockat upp ett grönt eko också på... Det är antagligen jag har svängt åt ert håll. Ligger du på 600 meters höjd? Ungefär? 50 meters höjd, men... Kanske din wingman då? Kan vara. Det här kan inte bli en stor videofil, det är bara svart. Oj, nej, nära. Läge på det. Får
väl klippa bort det svarta och bara behålla det som har lite färg i sig. Om det fanns någon i den här soppan så han stuckit nu i alla fall. Du, vet du vad? Vi har det här enstaka ekot på 1000 fot. Ska vi försöka plocka den? Alltså vi håller ju på att få de där grupperna i ryggen. Ja, men det ser vi ju på länken, ja. Om de gör någonting. Jag, ja, bara tänker, han är på väg rakt mot våran AWACS där. Okej, okay. Ja, nej, men jag kan haka på det. Du får ta stopp. Ja. Nu ska vi se, vad har vi? Stores management. Lite väl nära marken det där. Jag dumpar centertanken. Okej. Okay. Det är till vägen, va? Nej då. T2, 1. Där får den. Nu ska vi se, har vi external wing? De är 10 till brytpunkt 4. Kilometer alltså. Men ska du ner i soppan alltså? Nej, jag tänkte försöka ta honom BBR, men... Okej, okay, jag börjar öka takten här lite. Ja. Ja, jag tycker faktiskt också om att flyga i mörker, Faberos. Det är väldigt stämningsfullt. Det, egentligen så borde jag just... eller vänta, jag ska faktiskt göra det så fort som... Fort som jag har passerat den här brytpunkten och kan ställa in en autopilot så ska jag däcka lampan i huset här. Vänta, jag ska bara stänga av trackaren också så den inte påverkas. Whoops! Det är två stycken ekon. Bättre navigation. Så. Vad sa du, två stycken? Är det två stycken på 1000 fot? Ja. Okej. Okay. Så, nu har vi... låsning på dem. Nu ska vi dessutom göra en sväng mot brytpunkten. Tror vi är för sena. För sent ute. Så, nu har jag släckt i rummet också. Jag ser lilla björn, tror jag. Bakom dig. När jag tittar mot dig. Nej, så fick du nog precis i linje med den. Så coolt. Om du tittar... Ja, skitsamma. Wow! Drog du av eller? Nej. Ja, det är långt. Jag har det visuellt. Jag har det mot månen. Vänkerplanen står kvar på makeup. Vi ligger okej i kurs. De försvann. Okej. Ska vi återuppta fokus på AI-släkt eller nu? Nej. På de andra. Ska vi vända eller? Ja, jag ska bara kolla en grej. Det soppar gott egentligen. Bra fråga. Nere på 8600 nu. Ja, okej. Okay. Ja, nu har jag dragit av. Ja, bra av också. 4-0 km till brytpunkt 5. Nu har ekorna kommit tillbaks där. De var uppenbarligen inte ute efter... ska vi låta dem vara så gå ut rakt åt höger och ta hand om de där andra? Vi gör det. Jag följer. Jag hakar på. På 19 000. SU-27-orna rör sig på makeup så de kommer försöka starta snart och hjälpa till. Bra. Men de håller på att taxa ut från sina parkeringar just nu så det är 5-10 minuter tills de har startat. Ja, samma här.
Kontakt med Geigermätaren, jag säger igen, kontakt med Geigermätaren, min position. Jag hör att det not good, not terrible. Någonting sånt. 31841 har det rapporterats in en kontakt. Jag tappar här på radarn. Ja, jag har inte inom räckviddarna. Oopsie daisy. Har du lås på en? Inte än. En blev vit. Jag undrar det blir det. Jag har inte transmit på min Link 16. Okej. Tappade vi... tappade vi AWACS nu eller? Jag kollar så fort jag har passerat den här brytpunkten. Nej, tydligen inte. Jag kan fälla centertanken. Jag måste följa dig också. Ja, typiskt. Tydligen så ligger... eller i och för sig, spaningsmönstret är klart. Så jag återvänder till makeup. En field flight har avslutat sitt mål, så vi avbryter spaningsmönstret och så går vi mot make-up. Där var mindre motstånd. Förutom att min L-mål verkar vara butchered, för den säger att det är 40 mil till make-up och det ska det inte vara. Det där, 10 mil till make-up låter ju betydligt troligare. Ja, alltså båda mina L-mål är körda. Så jag får helt enkelt gå på fingertoppskänsla gällande navigation. Jag borde få upp dem på displayen någonstans. 120 borde funka. 120. Eller? God damn it. Tänk på bränslet. Alltså det är väldigt, väldigt skrämmande att tappa navigationen i fan det här vädret, att inte veta vart det händer. Han borde dyka upp på huddan någonstans. Men var inte kursen typ... Nej, 320 var det. Jag läste fel. Alltså kan inte du låsa eller? Jag har tre ekon. Jo, jag har ju låst på någon, tror jag. Okej. Jag ska testa. Då var den korrekt. Om 320 är till L1 eller till L2, då var den korrekt. Ja, det är i alla fall. Jag har låst. Jag gör så att jag kör en... Varför får jag, kan jag inte skjuta för? Jag får inte heller någon Q. Jag har jet, står det. Är det ja, det som är? Det är det jag precis satt om. Alltså, när jag såg att War Thunder skulle skaffa svenska plan, då installerade jag faktiskt det. Och jag tyckte det var en helt okej arkad-simulator. Men om jag fattat det hela rätt så måste jag köpa ett paket för typ $50 innan jag kan få lansen. Så jag känner mig lite sådär med War Thunder. Framförallt med att det är ett spel som liksom jag spelar med musen. Därför att min joystick blir sämre än att använda musen. Så. Aha. Jag är inte ett fan av War Thunder just nu, bara så Fox att... Du ser vilken jag har låst fortfarande, eller? Ja, nu ser jag ingenting för jag fick Storage Management här uppe. Ja, ah, okej, okay, jag också. Ja. Blanker... Vi har ju en... Splash One. Snyggt jobbat. Var det samma, eller?
Det vet jag inte. Vi har flera stycken här. Skjut. Har den närmaste. Jag har den närmaste i låst. Så länge inte en grön. Ja, det var din splash, det var din splash. Vi har passerat dem. Ja, de är borta. Fan. Ja, men då får vi vända. Och jag tappar dig. Ja, men jag går runt här. Jag går en vänsterböj. Du ser ju contrailsen från dem. Jag är ovanför deras contrails just nu. Okej. Okay. Ja, jag vänder. Flyger väldigt långsamt. Har inget på länk. Fan, har vi tappat den nu igen? Har inget på radarn. Nej, det har varit helt svart. Det har varit tyst. Och överallt. Där har... 60 miles bort, två grupper. Vad hände med de här jävlarna? Vad var det för någonting vi sköt ner? En MiG-19. Det var inte något direkt fräckt, men... Jag försöker hitta dig igen. Ja, men liksom, Faberos, jag vill väldigt gärna flyga de svenska planen i War Thunder, men tills dess att Tech-3-et blir gratis tänker inte jag ge det the time of day. Liksom, jag skulle kunna tänka mig att betala kanske någon dollar eller två för att låsa upp det svenska Tech-3-et. Eller så här, $5 för att få tillgång till progressionen. Det kan jag tänka mig låter mer rimligt. Men att sitta och att jag ska behöva köpa en specifik specialmodell av tunnan eller det där 50. Finska planet bara för att få tillgång till Tech-3, då snackar vi. Alltså, jag har redan problem med att War Thunder är lite pay to win och att det dessutom är pay to play. Nej, jag är inte ett fan av War Thunder. Härligt. Men jag har å andra sidan det här också. Det får jättegärna komma en lansen och en tunnan till DCS. Okej. Då ska vi, kan vi köra på den här gruppen som vi har framför oss där då. 250 grader. Ja, ta skott om du kan. Ja, jag har dem inte på radarn än. Okej. Jag har dem på radar eller länk. En av dem i alla fall. Vilken höjd ligger de på? 2000. Bränsle status 7300. Ja, 8800. Two, RTB. Two, RTB. Jag tar den. Se om jag kan få den förligaste av de här. Nu håller den på. Blankers håller på att starta från makeup. Men så jobbigt när den inte vill trimmas in. Jäkla vad snabbt man kommer. Så nu är en. Jag är på väg mot oss. Ja, jag ser. Ja. Fan, jag har ingen. Är det bara en eller? Jag har ingen annan. Nej, det finns fyra stycken. Fan, jag håller inte på radarn. Inga ekor. Har du tiltat antennen ner ordentligt? De flyger lågt. Shooter har tally med eget luftvärn och befinner sig inom Hawk-cirkeln. Så ni behöver inte ta oss i beaktande. Enfield har återvänt till ingenting eget område. Ingenting på IFF. Jag kan bekräfta att det inte finns någonting vänskapligt i MRAM räckvidd för er. Shooter tände lyset. Fan, nu gick vi ur contrail-området så kommer jag inte se dig. Men jag kommer gå upp strax. Fox 3. T 8 7 6. Ja, jävlar. Jag stannar kvar där uppe. Du fick en MiG-29. Okej.
får de komma upp här och leka om de vill leka. Precis. Ja, vi ser hjälp på dig. Alldeles framför mig. Två Sur-27-år har startat. En, två till är på väg upp. Ah, oh, shit. Där är det. Shooter ska få inbound makeup. Så vi ska ju behöva tanka. Ja, dessvärre finns ingen tanker tillgänglig. Ja, det är ju snart bil. Jag har 8000 kvar. Ja, 7100. Kanskaya, infield, 1-1, inbound. Vi ska inte flyga så långt. Fan. Infield, 1-1. Alltså det är lämnt, det går inte att se mot mörkret. Nästa håll på morgonen. Oj vad sakta det går. 0-0-8. Tappa upp. Jag går tillbaks mot waypoint 3. Ja, jag fattar. Jag ser din contrailer, ja just det. Sista Sur-27an startar från makeup nu. Skulle de byta av oss eller ska de bara ta ett annat område? De hjälper er. Om ni känner er klara så kan de ta över det. Om ni inte känner er klara så hjälper de er. Helt enkelt. Så. Ja, vi stannar till 3000 pund i alla fall. Ja, precis. Ja, alltså ni lär ha gått om mål kvar i alla fall. Men jag går ner och hjälper till att stridsleda så fort som jag har landat. Så. Ja, problemet är att jag ser någonting. Vi har ingen länk av någon anledning. Fast jag är nog en lite bättre AWACS än vad AWACS är om jag får vara sån. Ja, det misstänker jag. Är det klockan 7? Nu ska vi se. Plocka upp radarantennan igen. Men det betyder... Enfield 1-1, cleared for visual, contact tower. Kanskaya, Enfield 1-1, request landing. Det var ju att landa i den här soppan också. Har du sagt någonting om din kampanj, Erik? Eller den är lite hyrs fortfarande? Jag tror den är lite hyrs fortfarande. Han har bara sagt att jag inte får flyga JF. Han har bara sagt att jag inte får flyga F-86. Jag får inte flyga FM. Jag får inte flyga Viggen. Jag tror det är där någonstans vi har lagt tonen på vad Erik har sagt om sin kampanj. Du får flyga MB-339 eller du får flyga L-39. Jag vägrar det flygande pianot. Jag ska skjuta ner alla flygande pianon jag ser! Men du var ju jätteduktig på den. Det är L-39an jag är bra på, inte flygande pianot. Ja. Jag trodde det var den du menade. Okay. Det flygande pianot är MB-339, eftersom den ser verkligen ut som ett flygande piano också. Fight me on this! Jag undrar var 29 tog vägen. Alltså vi har dålig SA. Tur att inte Danne tittar på idag. Det kanske han gör, han kanske bara inte har skrivit i chatten. Det var lite märkligt att du inte såg dem där, för jag hade en hel drös med dem på min alltså radar. Jag ska vara ärlig och säga att jag har inte riktigt koll på Elevation. Jag vet inte om jag ändrade på den bindningen och jag vet inte vart jag har den. Vi behöver fixa det, men... Shooter är på väg ner på marken och Geiger counter-datan ska överlämnas till behörig personal. Däremot får jag bränna något fruktansvärt med soppa för att liksom haka på det. Svårt att hänga med där. Det är nere nu på 6 och 4. Så att ni vet om det finns... Att landa i den här vinden är inte det roligaste. Jag kan dra på gasen lite. Nej, men det är inte... Alltså, jag hänger med nu, men det är att jag...
blåser på rätt mycket. Så jag har ett litet eko här. Han också. Ja, vi kollar det. Det kan ju bli det sista vi hinner. Han också. 20 000. Ja, jag lyckades rädda det där, men med ett halvtrasigt ställ som att betala för det. Jag kan i alla fall taxa tillbaka, men 20 000 fot, ungefär 30-någonting miles. Ja. Ja, jag lyckades. Det är i alla fall inte så stor skada på landningsstället. Oj, det är en stor grupp. De är rakt framför nu. Inget eko. Men jag är bara på 5 miles. Fan. Du borde se dem på datalänken. Ja, jo, jag har dem. Jag låser upp. Nu försvann de. Jag har bugged på en, tror jag. Jag har bugged. Jag kan ta skott när det är dags. Alltså. Ja, visst. Jag ska se om jag kan ta på någon av de andra. Jag gick ganska mitt i. Ta på den första i så fall. Jag tog inte den första. Okej. Närmsta. Försöker du parkera på närmaste bana så att de får fixa planet? 22 miles. Fan, får ingen... 22, då borde man där kunna skjuta nu. Ta range väl scan då. Så, stänger ner planet, fick lampa. Nu har jag en i alla fall, det får duga. Där. 21 miles. När kan man skjuta nu? Jag går till miles. Spectators och tar en titt på vad... Jo då, ni har en tregrupp. Tregrupp klockan 12, ungefär 40 kilometer. De verkar ha vänt, för nu minskade... Har de på notch eller? Jag talade om på ett väldigt tydligt sätt att vi är i närheten här. Aha. Jag fick ingen TVS-lock så jag gick in på... Han är i och för sig bara bugged, men... Okej, vill ni ha picture? Inte nu, nu är han STT. Det är till när ni vill ha picture. Ja, vi... in combat här. Så okay. Vi behöver bara veta om de här snubbarna, om det är någon som kommer och kniper oss i röven eller om de här snubbarna gör något. Målet är 6000 meter. Den här killen verkar ha vänt. 6000 meters höjd, 22 kilometer framåt, vektor 126. Jag ger honom någonting att tänka på. Fox 3. Vad fan, jag tappar den. Ja, samma här. Vad fan? Hur fan kunde... Jag har en annan snubbe upplåst. Nähä. De går inte att låsa på, vad är det här? Ja, de försöker väl notcha. Jag har en där. Och vad du missade. Vad fan? Fuck. Kan AI:n göra sånt eller? AI:n kan göra väldigt mycket onaturliga saker om vi ska vara såna. Det måste vara du, ja, satan. Raygun. Inget. Jag skulle ändå avhålla mig från ett Fox 3 i det här läget. Men lås då, din jävel! Jag har låst, jag kan ta skott. Ja, vänta, jag är på väg ut ur fighten här. Det var MiG-19 såg det ut som. Det är därför de är så jävla. De ligger... Jag är på väg ut. Kolla ett fart över tag också. Fox 3. Jag har ingen aning om god vad träff i målet. Oh! Den var nära! Det var typ sidewinder-distans. Okej, jag måste omgruppera. Jag ska se, okej, jag ser inriktning där. Jag vänder. Nej, så vi måste nästan RTB snart.
Ja, jag ska se om jag får en snubbe till här. Jävlar vad nära. Jag har varit blindad av blixten, alltså av träffen. Förblindad nästan. Eller den bländade. Nu ska vi se. Body spike. Eller vad säger jag? Raygun. Ingenting, ta skott. Förresten, jag tror jag möter dig där. Yes, jag har dig visuellt tally. Eller vad fan var det, en robot? Ja, det var en robot. Försökte flyga formation med en robot. Och där var du. Kuken. Splash! Åh. Ja. Ja, det var ungefär den frågan jag också ställde mig själv, Pia flickan. Sköt jag ner museöjen? Nej. Det var bara en robot som gick bra jäkla nära. Du har ett mål kvar klockan 12. Ja. Alltså jag har nog ingen soppa snart. Hur mycket soppa har du? 5000, ja det är lugnt. Det är lugnt. Det är ju för fan nästan full intern ju. Men ja, det var en intressant situation. Jag började flyga formation med din MRAM. Sen såg jag dig komma. Jag vet till. Jag har sett rimmar. Ska se, vad har vi för regn? Bra. Jag tar en Fox 2. Flash. Jag går ut i IR. Vi har en 30 miles bort också på 1000 fot. Ja. Men de där 1000 fotingarna vet jag inte. Är det lönt? Ja, du får prova om du vill. Jag har i och för sig ingen AMRAM kvar. Så det är bra kanske... Om du kan se. Jag måste hitta en dig först. Se till om ni vill ha picture. Är det där då? Där har du nosen riktad mot mig. Ja, jag tror jag har en contrail. Nej, det hade jag inte. Men jag såg facklarna, det var du va? Ja. Ska se om jag kan få låsa upp honom här så du... Han är 20 miles bort. Som sagt då, 1000. Så jag vill dutta ner. Ja, jag har honom på HSD'n. Det här vädret drar soppa också kan jag säga. Ja, men kan du låsa upp försvann, den här? Nu försvann han. Ja, vi ser om han dyker upp igen. Vad är vektor till homeplate? AWACS. Vektor till homeplate är 247 för 250. Okej. Okay. Alternativa landningsplatser är Sochi och Godara, men Sochi är väldigt upptaget just nu. Jag skulle hellre nästan ta den där gruppen som är 60 miles bort. Ska vi försöka... De ligger lite högre. I och för sig, de är fler än vi. Det kanske inte är så kul. Ni har hjälp på väg annars. Just återigen, picture. Ja, kan vi få en bild på våra flankers kompisar? Ja, de är på väg mot samma grupp som ni. Okej. Fyrgrupp, flanker, 3-2-2, 96 km, blue, det vill säga egen styrka. Er klockan 11, 89 km, heading 031, fyrgrupp, mig. Jag gör så att jag dumpar tankarna. Jag kan nog göra det också. Stores management, stores jettison, select. Bort med den, så ja. Vad har vi för avstånd? Är de på... Fan. Avstånd till målet, 75 km. Tankar bort det. Kan inte du köra om mig? För jag har inga AMRAMs kvar. Optimal intercept är kurs 019 för 60. Ja, jag går mot dem då.
Jag går mot dem. Och det är, det är alltså inte en rak kurs mot målet, utan det är en kurs som kommer ta er in för att beskjuta målet. Ja. Men tar du lead på detta? Jag så gör det. Har... Får jag vektor igen? Vektor till optimal intercept för dig, Vision, är 029 för 65. Jag har dem på radarn här. Det borde jag ha det också. Ja, jag måste ligger på 20. Fan, jag måste börja öka. Nej. Där. Dumpar du de externa tankarna? Ja, men vänta nu. Ah, kom igen. Så, jag har bug. Jag tror de låser på mig också. Kan jag ta skott? Nej, 29. Vi är för långt bort. Tar du skott så kommer jag dyka och svänga åt andra hållet. Fort som fan. Men jag är för långt bort fortfarande. De är ungefär 50 km bort. Jag gör så här. Jag bryter redan nu. Du behöver jag inte bryter. Nej. Var noga med IFF. För har Blue egna sur 27 år på vägen snabbt mot samma mål. Fan är den vit för? Jag gillar inte det här. Ja, men vit är ju radareko. Ja, men alltså den är låst och vit. Sukhoi har Fox Free. Två stycken Amramski i luften. Det kan vara deras deras radarvarnare som vi hör. Ja, Amramski tar, nummer 3 i luften. Skott. Jag tar skott. Jag skjuter bara. Jag är bakom dig. Så att... Fan vad jag har låst upp. Du har låst upp en MIG 23, så du behöver inte oroa dig för det, men håll koll på IFF nu, för det här kommer bli en furball. Ja, men du, jag vänder, jag sticker, jag vänder tillbaka. Uppfattat. Nu har jag 4 ekon, min klockan 12. Ja, vision träff, vision träff. Är... Jag kan ta en till, tror jag. Kanske. Nej, du, de splittar, helvete, de försvann. Vänta. Jävlar, kom igen. Ending klockan 12. Avbryt anfallet. Bara Blue får klockan 12 nu. Okej, okay, ja. Jag avbryter. Men hur mycket soppa har jag? Jag brände mycket där. Jag har 2600. Nu måste vi direkt vektor till basen. Tack. Direkt vektor till basen för dig är 264 för 268. 264, tack. Jag kollade Gudara också, men Gudara ligger längre bort och är en mindre bas. Oj, vad händer? 64. Hoppas Su-27-erna... De städar upp. Fan, jag tappar. Det finns bara en MiG-23 kvar nu. Den ligger inte så att den kan hota dig. Ja, bra. Nu ligger jag på 249. Utan den är på väg ner mot marken. Inte så att den kraschar, men den... Ja, jag tror du får leta upp mig, Airfix. Ja, jag är på gång. Jag kör förbi den här förbålen här, men jag låter dem jobba. Body spike. Du har ingenting i den riktningen. Eller rätt sagt, du har allting i den riktningen som är blått. Men ingenting fientligt i den riktningen, om vi säger så. Ja, jag menar på att jag blev upplåst av en... 29. Ja, jag tror jag blir det också. Nu försvann de. Nu, det är bara en 23 kvar där. Hoppas de tar den där 23. Vilken höjd ligger du på? Eller ja, jag tror jag ser dig. 20 600, 20 700. 270 vektor. Jag ska ta och svänga lite grann. Den sista 23an har åkt i backen. 486 går ganska fort. Kan dra av lite grann. Jag tror jag behöver lite fart för att komma Pia här. Flickan, body spike är när man blir upplåst av en enhet bekräftad som sin egen. Så att om man låser upp ett okänt mål, då ropar man Raygun. Och om det då på kanalen kommer upp body spike efter det, så blir man upplåst av egen enhet. Samma sak kan man ropa body spike om man ser på radarvarnan. Att flygplanet är en flygplanstyp som en egen faktor flyger. Ja, 4,5 tusen kvar.
Men drar du av lite på gasen, det gör ju inget. Ja. Jag skulle ha en vektor till MyCop igen. Ja, 360 ungefär fart. Vektor till MyCop är 263 för 235. 263, alltså 24, 25, ja men det är typ där. Ja. Nä, så. Hastighet, frågas. 364. Min bränslestatus, vad står den emellan? Den är 2300 snart, 2350. Kolla din klockan 5 om du har sällskap. Ett ögonblick på det här. Här, 5 var det. Eller också flyger jag formation med någon annan just nu. Det gör du nog. Nej, det är Vision. Nej. Du är i formation med. Nej, men han är... Ja, där... Nej, är du under mig eller? Nej, jag är ganska så bakom. Jag är inte så jättenära än, men... Nej, okej. Ja, nej, men du... Du är bara bakom flötet. Lite över, då syns det inte så bra här.